Tänk dig att kunna kliva in i Mexikos spännande historia och ta en aktiv roll i avgörande händelser som den spanska erövringen och den mexikanska självständigheten. Precis där finns Mexikos minnen. Ett nytt kraftfullt läromedel som kan upplevas både genom dator och VR. Här får eleverna på jakt efter minnen som stulits. Möter personer som Hernán Cortés, Malinche och Fader Hidalgo genom Mexikos dramatiska historia. Mexikos minnen har faktagranskats av forskare på Göteborgs universitet och testats av elever på högstadiet. Den passar bra för att introducera Amerikas högkulturer, kolonisering och självständighet och i spanskundervisningen när du vill presentera Mexiko, det största spansktalande landet i världen. I bonusmaterialet kan ni fördjupa i lärandet kring varje tema. Upplevelsen finns på mexikosminnen.se. Så kolla in detta.